Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gång Camping. Vi befinner oss i vackra Bohuslän. Och i det här avsnittet tänkte jag berätta varför det här är mitt favoritlandskap. Och vi ska göra det genom att gå ner i det blå och sen ska vi upp i det blå. Välkommen till Daften, världens bästa place! Skeppborg! Kapar och pirater är ett tema som genomsyrar femstjärniga Daftö Resort. Den året runt öppna anläggningen ligger några kilometer söder om Strömstad och här har man plats för 3000 gäster. Något som verkligen skiljer Daftö Resort från de flesta andra campingar i landet är nöjesparken Daftöland, där barnfamiljer kan välja bland vattenattraktioner, hoppborgar, chokladhjul och musikuppträdanden. Och orkar du inte laga mat en dag så är det bara att besöka restaurangen där man erbjuder både frukost, lunch och middag. Att ställa upp husvagnen är en smidig aktivitet som jag nu reducerat till 5 punkter. Placera, balansera, elektrifiera, dekorera och sedan kapitulera. Daftö Resort ligger alldeles vid Kosterhavet som är Sveriges första marina nationalpark. Här finns landets artrikaste vatten och vill man lära sig mer om allt spännande som finns under ytan så tycker jag att man ska besöka Lovencentret på Tjärnö. På Lovencentret har vi utbildning och forskning, det är universitetsverksamhet. Men vi har också öppna portar för allmänheten, speciellt under sommarsemesterperioden. Vi har Sveriges artrikaste akvarium. Där man kan se hur det ser ut här ute på bottnarna och också i fria vattenmassan. Mikroskop man kan titta i, småkryp, när man kommer ner i den skalan, centimeter, millimeterskala, så finns det minst lika mycket att upptäcka. Så det vill vi tillhandahålla för besökare. Man erbjuder också båtutfärder med fjärrsyd undervattensfarkost där man får se hur det ser ut på 100 meters djup. Bilden länkas upp i realtid till en tv-skärm ombord på fartyget så att besökarna kan se vad som händer live. Här ute har vi Sveriges enda riktigt oceaniska miljö. Och det beror på att vi har en djupvattenskontakt med Atlanten. Atlanten kommer liksom in här med en undervattensvik, eller en liten flik av oceanen. Och det är mellan Kosteröarna och fastlandet här som vi har den här djupa sprickan. 247 meter är det på det djupaste stället. Och här hittar vi flera hundra arter som i Sverige inte finns någon annanstans. Så att för en marinbiolog eller en havsdjursintresserad människa så är det alltså det här det häftigaste som finns i Sverige. Det bästa sättet att uppleva denna unika undervattensmiljö är naturligtvis genom att själv stoppa ner huvudet under ytan. Och bara ett stenkast ifrån Lovencentret ligger Saltö som har en snorkelled, en slags naturstig under vattnet. Förutom cyklop och snorkel så kan ett par fenor underlätta snorklingen. Och om vattnet är kallt är det bra med våtdräkt. Och sedan är det bara att ge sig iväg. Leden är 200 meter lång och ligger på ungefär 1 meters djup. Och längs sträckan ligger 8 informationsskyltar på botten som var och en berättar om något spännande om den undervattensmiljö som man befinner sig i. Leden sträcker sig över sandbottnar, ålgräsängar och genom miniatyrskogar med blåstång. Med tanke på att det finns 6000 marina arter inom Kosterområdet så har man en hel del att spana efter. Men du behöver inte vara orolig för att simma vilse. På botten ligger en lina som förbinder skyltarna och som gör det lätt att följa från ytan. Ja, det är verkligen kul att se hur det trivs och det frodas här ute i vikarna.
Men det är faktiskt inte bara under ytan som havet påverkar miljön utan naturligtvis också uppe på land. Och en växt som trivs alldeles ypperligt i den här salta miljön, det är havtorn. På vägen tillbaka till campingen så passar jag på att stanna till på Silje Eks havtornsodling för att lära mig lite mer om denna udda läckerhet. Det kallas för Nordens passionsfrukt. Och det ligger något i det, för det är lite exotiskt i smaken. Som kan jämföras med lite passionsfrukt. Det har en väldigt syrlig smak. I gårdsbutiken så visar Vivek upp några av de havtornsprodukter som man erbjuder. Här finns både saft, sylt, marmelad och hela bär. Hade du varit här i mitten på augusti och fram september ut så hade det varit väldigt vackert med orange bär som hade lyst på grenarna. Nu har de inte kommit så långt då eftersom de är små gröna som man knappt ser. Nu har jag med mig lite bär från i fjol som jag har tagit från frysen. Så jag kan se liksom hur de ser ut. De tar jag gärna med mig. Och så lagar jag lite chokladmousse tänkte jag. Vad tror du om det? Det tror jag blir jättebra. Ihop den syrliga havtornsmaken med choklad. Det blir nog väldigt gott ihop. Då är det sanningens ögonblick. Nu ska vi se om chokladmousse med havtorn är så gott som jag tror. För sanningen är nämligen att jag har inte lagat detta tidigare. Men jag tror att det ska bli jättebra. Här är de fina havtornen vi fick utav Vivica. Jag har plockat undan några här som vi ska använda till garnering på den färdiga desserten. Resten, ungefär 2 deciliter, har vi i den här skålen. Vi ska tillsätta 2 matskedar råsocker. Samtidigt så står ett vattenbad och kokar upp här. Där ska vi smälta chokladen. Och så har jag lite grädde som vi ska vispa upp. Först ut mosar vi bären, 2 matskedar rårörsocker och så geggar vi ihop det. Medan chokladen smälter så ska vi ta och vispa grädden hårt och när den är klar så ska vi blanda i de sockrade havtornsbären. Då har chokladen smält, den är glansig och fin. Vi ska tillsätta 2 äggulor. Och så rör vi runt, blanda ner det. Och sedan havtornsgrädden. Och så rör vi ihop alltihopa. Så, smaklig måltid säger jag till mig själv. Chokladmousse med havtornsbär. Oh yes. Gott. Jag lovade ju inledningsvis att vi skulle uppleva Bohuslän både ner i det blå och upp i det blå. Och för att kunna infria del 2 i vårt äventyr så packar vi ihop våra saker och ber oss söderut, närmare bestämt till Marstrand. Att flyga ballong är något som man kan göra året om och på flera platser i landet. Men det jag ska få vara med om, det är någonting speciellt. Vi ska nämligen starta ifrån Karlstens fästning. Och när man ser startplatsen så förstår man varför det har sina begränsningar. Men jag känner mig trygg i att vår pilot, Lars Ekstedt, är svensk mästare i ballongflygning. En stor del av upplevelsen är att man som passagerare också är med och riggar ballongen. Vi ska göra något ganska unikt nu. Berätta. Ja, nu ska vi starta från Karlstens fästning på Marstrand och det är ju inte så vanligt att man startar med en ballong här. För vindarna måste ju vara mellan västliga eller nordvästliga helst. Och när man startar så brukar man ha lite mindre ballonger. Nu har vi en stor ballong, en 7500 kubikmeter eller 260 000 kubikfot som vi säger. Vad är essensen med ballongfärder? Man vet ju inte riktigt var man kommer. Man ser alltid någonting nytt. Varje flygning är alltid någonting speciellt. Man kommer ihåg olika saker från olika flygningar. Nu har vi fyllt ballongen med kallluft. Vad är det som kommer hända nu? Strax kommer jag börja elda och då kommer ballongen att lyfta. Och då har vi 5 stycken som är på toppen i motvikt. Så kommer ballongen stå, då kommer alla passagerarna hoppa i och sedan så flyger vi iväg. Och vi kommer komma bortåt Kungälv, hoppas jag.
Till slut så lyfter det 2 ton tunga ekipaget och därmed är vi passagerare ombord på den största ballong som någonsin har startat ifrån fästningen. Bortsett från de tillfällen då Lars fyller på varmluft med brännarna så är det helt tyst. Ingen i korgen säger någonting. Vi är nog alla lika tagna av det vi får uppleva. Det är helt magiskt. Vi glider österut i den ljumma kvällen med cirka 15-20 km i timmen. Ibland går vi upp till 500 meters höjd och får en magnifik utsikt över Bohusläns vackra skärgård. Andra gånger glider vi fram på bara några meters höjd över trädtoppar och sjöar. Ja, här på 500 meters höjd över Marstrand så tänkte jag faktiskt avrunda det här programmet. Tack så mycket för att ni har varit med i Bohuslän. Jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i det här programmet eller någonstans ute på vägarna. I det här programmet har vi hälsat på Lovéncentret på Tjärnö. Information om snorkellederna hittar du på Länsstyrelsens hemsida. Vi besökte Silje Eks havtornsodling och ballongfärden anordnades utav Ballongflyg i väst. Under resan bodde vi på Daftö Resort.